Ja, det här skåpet är slut, Krälleman. Det är lite svårt, man måste ju välja ut det som är... Ja, precis. Det är rätt mycket som man vill lyfta fram och nämna också, men... Ja. Vi får ju ett återbesök någon gång kanske, men vet. Men här hade vi lite mer grejer. Ja, precis. Det är, den här hyllan är sånt som är PAL, men inte svensksålt, så att säga. Den måste jag ta ut. Oj, nu ska jag... Oj, där låg den också. Det var tur att du såg den. Panic Restaurant. Det här! Inte svensksålda. Det här är väl ett populärt spel, va? Eller vad ska man säga? Bra spel. Bland andra finns. Som bara kom typ i Frankrike eller sånt där, inte något sånt. Ja, Tyskland. Det är Tyskland. På tyska. Okej. Okay. Ja, det har blivit rätt eftertraktat bland PAL-samlarna. Schysst plattformsspel liksom, är det inte det? Mm. Coolt. Ja, och Snowbrothers är lite svåra att få tag på. Det är väl Snowbrothers. Skön framtida brand alltså. Mm. PAL B. Det är väl spanska varianten. Jag vet inte om det släpptes i andra regioner också. Mm. Paxlist där också. Mm. Det är tyvärr PAL A då. Jag föredrar PAL B. Okay. Om någonting finns i båda. Två varianter, men... Tyvärr är det där inget bra, alltså. Ja, det är mitt favorit. Det är tur, för det är helt nytt och oöppnat. Jag vet inte vad de har gjort riktigt, för Super Nintendo är jättebra. Jag tror de har gjort en enkel port. Jag tror inte det är inte ens någon musik i den här 8-biten. Det är bara ljudeffekten när du hoppar, typ. Och det är inte så jävla upphetsande, kanske. Ja, sen har vi City Connection också. Det är sjukt ovanligt faktiskt till... PAL B. Varianten. Sen är det inte så mycket... Det är lite andra spel som Green inte släpptes. Green Ghostbusters har jag precis. Men New Ghostbusters. Men det är... Pirates Parodius. Är det något du gillar, Emily? Mm, lite rosa. Lite rosa. Beauty and the Beast. Ooh. Wow. Ja, precis. Ja, det har du för det. Det är kul för det står ju faktiskt spel bakom här kan vi nämna också. I radder. Exempel. Herregud. Mm. Ja. Ja, vi hade lite mer stycken. Lite mer såna här konstiga grejer. Du får förklara lite vad det här är. Ja, det är några Game Boy spel först och främst som har slinkit in. Kan vi inte gå ner rätt. Snyggt, babbel. Ja, verkligen bra skick, verkligen. Det är egentligen, Game Boy är egentligen inte någonting som jag samlar så det ser lite... Nej, jag tänkte säga, jag har sett väldigt lite Game Boy faktiskt. Det enda vi har sett är typ 8-bitar. Men ändå, det här är en låda med nya kick-off till Game Boy. Jaha. Och sån här Sverige Game Boy, numrerade, släpptes 3000. Ja. Egentligen bara satt på en blå front på gult. Var det några mer länder som fick sån här landsedition om man säger så, eller är det bara Sverige som... Ja, landsedition vet jag inte, men det finns ju sjukt många varianter av Gameboy-samlare. Det finns en hel del för dem att jaga. Mm. Den är lite kul. Ja, den är charmig. Det är lite cool faktiskt. Lite Famicom-bös här, något karaoke-system till Famicom. Oh shit. Fantastiskt. Ställ till micken där också, säger jag. Den där röda plattan där, så micken ligger i antagligen. Det här är något erotikspel till Famicom-disksystem. Oj. Det lämnar väl alltid fantasin, tänkte jag. Ja, precis. Oh, shit. Det är lite... Det är svarta, vad är det för något då? Här är ett utvecklingskit till, eller delar av ett utvecklingskit till Super Nintendo. Det kommer från Psygnosis, de kursade för inte så länge sedan, eller de stängde. Psygnosis stängde, eller om jag inte minns fel. Då var det mycket saker som såldes ut. De gjorde även utvecklingskit till Mega Drive och så. Man sätter den här i maskinen, kopplar den in till datorn. Precis. Så kan du typ testa det du har gjort så far på en riktig maskin liksom. Precis. Det som är problemet då är att jag saknar ett man behöver ett speciellt skussekort till. Ja, okej. För att det finns switchar och grejer här på också. Ja. Och lampor har den till och med. Och här är mjukvaran till då för att kunna köra. Coolt. Coola grejer. Sånt här är riktigt kul att se så här. Ja, den kommer även med en fin perm med. Jaha. Så om vill du göra ett spel så liksom, det är bara att köra liksom. Bara sätta igång. Coolt. Ja. Det är säkert värdefullt för någon, kan jag tänka mig. Ja, absolut. Vad är det här för något? Det kanske, nu tar jag bara ingen aning vad jag tar tag i nu. Men det...
Ja, trailers. Indiana Mario is back. Jag tänker på några, vet du, jag tänker på några, vet du, vad heter det, motorcyklar som åker runt. Oj. Oj, det är ett VHS-band här i. Ja, det var inte mer upprättande sådär. Nej. Vad är det på det här då? Det är en massa reklam. Reklamsnuttar liksom. En del väldigt fula. Jag vet inte om det är sådana Zelda, gamla Zelda-reklamfilmer. Det är faktiskt någon person som springer ut och spelar Zelda och springer ut i ett slott. Ja, den där, ja. Den är fantastisk. Ja. När dyker upp ibland. Making of Donkey Kong. Mm. För Hiro köpte en sån här ganska nyligen. Eller den där köpte Hiro nyligen. Det är inte cool faktiskt. Ja. Det var man vill om det var tysk text. Okej, okay, det är samma grej fast olika. Den här är svensk text. Typ. Ah, okay, okay. Ah. Coolt. Bergsala. Och den här finns ju i Uppsjö, va? Av. Ja. Ja, det har väl många sett. Letar man i VHS hög så hittar man oftast en sån här liksom. I någon affär. Loppis. Så det här det är inte så mycket Gameboy här, men här ligger en lite rolig grej. Se om jag kan få upp Fort Knox. Det är prototyp kassett igen då. Jaha. Bamse, ja just det. Coolt. Hitta, kommer ihåg. Jag köpte den här tillsammans med min Campus Challenge-kassett faktiskt. Jaha. samma kille. Ja, den får vi nämna sen också. Kanske vi kommer in på sen. Ja. Sen är det lite sånt, det är lite mer. Åh jäklar, mer sånt där prototyper och grejer. Det är cool. Super Nintendo. Jävlar. Fin låda där. Ja. Och vi tar den sista på den här hyllan. Ja. Åh jäklar. Osh. Herregud. Prototyper eller promokassetter liksom, eller vad man ska säga. Vart har du hittat den här? Vart har du hittat de här då? Det är eBay-köp, det är Tradera-köp. Ja, men de dyker upp lite då och då helt enkelt. Det är lite kul. Ja. Superb Robotektor. Jaha. Ett av mina favoritspel faktiskt. Finns det mer? En del skitspel och så några ändå. Star Fox. Ja. Skön låda. Mystic Quest. Ja. Sen några Sega Sonic som har smittat in här också. Not for resale. Coolt. Kassetter. Jag tror att jag har haft lite piratiga ut med de här kassetterna tycker jag. Det ser lite halvtaff, lite tryck på dem. Ja visst. Men här, vissa av dem har ju faktiskt tryck. Det här är ju klisterlapp liksom. Här är det faktiskt tryck på. Grymt. Och så hade du ännu mer här uppe, va? Vågar man ens, är det okej med att jag gör ett försök? Oj, det är sladdar med här känner jag, men jag tar med dem. Ja. Det här är alltså någon developer kit. Ja, det här är en testmaskin. Testmaskin? Super NES Control Deck Tester. Så när man testar utgångar och ingångar och sånt för okay. Super Nintendo. Ja. Och även. Ja just det, kontrollerna går direkt till den här då. Ja, det här. Ja, precis. In i maskinen där, ja, precis. Och sen kör du här. Jag råkar se någonting här bakom. Vågar man dra fram? Ja, jag kan. Gör det själv så. Jag langar så. Ja. Du utnyttjar all utrymme du kan, Kralleman, känns det som. Precis, det är massa gammalt bös. Just det, jag har ställda 25-års jubileumstavla. Den kom tillsammans med Skyward Sword-releasen. Ja, just precis. Det var något. Var det 2 år sedan eller började? Ja, det började vara. Oh, titta där! Ja, oj, röstmössmöss. Den läcker. Men det var inte det vi skulle komma åt, utan det var. Vi får väl nämna det lite snabbt här också, att du är med och arrangerar Retrospelsmässan. Ja, precis. Så. Men sen starten, som vi började typ en sommar 2009, satt oss och planerade hemma hos en av killarna från STV. Det är ett stort uppskattat event. Ja, gud ja. Ja, verkligen. Men jag måste ju fråga, vart har du hittat den här skylten? Den här. Var det någon annan som hittade och sen köpte jag den. Jaha, okej. Okay. Det var inte så att jag tänkte att man kan lägga den i en container i Tonum Seda där jag slängde en sån här skylt för 15 år sedan. Nej, det är snygg. Jag hade ju ett hyrställe hemma i Tonum där jag var och hämtade Super Mario Bros. 3 och Double Dragon och lite sånt där. Och när jag blev för gammal på tv-spel så tänkte jag, vad fan ska jag göra här till? Eller för gammal, vad var jag? 14-15? Så tryckte jag ner det i farsans container. Ja, det blev ett kärt åtse. Ja, det var länge sedan jag såg den. Jag tror den var någon snubbe från Borås eller någonting som sålde. Mm.
Ja, de är snygga. De är coola. Det är kul att det står Japan där nere också på den. Ja. Du har någon pappskylt där bakom, ser jag. Super Nintendo. Är det något man ska ha på någon monter eller? Nej, det är... Ja, snygg. Hyr Super Nintendo, så uthyrningsställe. Det verkar som om man ska bryta upp den här också. Ja. Får den att stå av sig själv. Och om inte jag ser helt fel, va? Så är det här den som satt ovanför testenheten, va? Det här blir skulten. Ja, precis. Sådana butiksdemo-demo-apparater. Jättesnygga. Andra halvan står någon annanstans, men just skylten är ju snygg som den är så också. Mm. Var kommer maskinen? Den är igång och funkar. Den är igång och funkar. Och sitter på spel i? Är det Turtles? Just nu är det Turtles, ja. Det andra arkadspelet. Ja. Turtles in Time. Yes, det är igång och funkar. Ja, vi är långt från klara, tänkte jag säga. Du har ett helt berg här. Som kommer från ditt gömda förråd någonstans. Ja, precis. Jag passade på att rota fram lite grejer. Vissa saker har varit i lägenheten också, men jag fick ställa en... Ja. Ska vi bara... Så vi kommer fram helt enkelt. Ska vi bara börja någonstans? Den här ser ju riktigt charm ut. Se om vi kan få med den, Emily. Mm. En väggkabinett, säger man att det är, va? Ja, precis. Det är spelet Breakout från Atari. Själva kabinettet ska vara tillverkat av Cherry-företagen, de som tog in mycket flipperspel och sånt till Sverige. De finns ju fortfarande, fast i ett annat format nu. De kör blackjack och sånt på krogar. Den dagen du flyttar till huset så hoppas jag att den här sitter upp och kanske fungerar. Ja, visst. Den är sjukt tung alltså. Jag skulle inte ens våga sätta upp det på en vägg här. Åh jävlar. Herregud, nej. Det är fan... Jag tänker på att det blir ganska säkert lite... Tyngdpunkten kommer ut lite också. Det är inte som en platt tv liksom. Nej. Fy fan. Och sen har vi mer. Jag bara kör på här. Ja, boxad Mega Drive. Ja. Snygg. Inget speciellt med den egentligen. Har kostat 1795. Någon gång i tiden. 1995 kanske, jag vet. Ja. Vad är här då? Precis, det är ett spel till den där. Och det sen såg vi på rättsutbildningsmässan som du hade börjat visa. Precis. Yes, första hem-tv-spelet från 1972. Helt otroligt. Är det den som har ark du sätter på tvn och så kan du, det är mousetrap och... Det är inga regelrätta spel egentligen, man bara styr någonting på skärmen, va? Typ. Ja. Och så är det banan utgörs av liksom den här genomskinliga tunna plasten liksom. Fantasin är väl egentligen gränserna. Åh, det här måste det här. Sån här väskor ser alltid intressant ut. Det här är faktiskt en rigg som jag tar med mig. Du har den som lite... Jag använder den som... Det hade du nog också gjort faktiskt. Ja, den är cool. Och det är så här, den är liksom sliten, den tål vad som helst. Får man öppna den eller? Ja, gör det. Jag har ingen aning vad som är, men jag antar att det är konsol och spel och grejer. Ja. Wow. Snygg! Precis, jag har samma sak här för att ta Super Nintendo också. Ja, när det gick i plugget hade du den där kanske. Ja, precis. Det är faktiskt kul, det är en riktig hyrmaskin, så den är moddad. Ja, nu ska vi inte bända loss den, men den är moddad i alla fall så att den... Moddad på vilket sätt då? Den aktiveras i två dygn från att du måste stoppa den här kameran någonstans och så håller den igång i två dygn typ. Ja. Så att de på uthyrningsställena liksom kunde styra att du inte, det går inte kunde behålla dem och spela på dem. Det var lite coolt kuriosa faktiskt. Ja, verkligen. Utrustad med killer stöldskydd. Vad ska vi döpa skyddet till? Ja, vi döper till killer liksom. Det låter farligt. Här hade du lite mer papper, ser jag här. Kvitton och grejer, va? Ja, det där var nog speciellt. Men det var lite kul att ha en bergsfärdanlaga där nere med Turtles grejerna. Mer PC-spel. Ja, visst. Det är rätt mycket som inte är så jättespännande i de här lådorna. Det är en del PC-spel, en del NES-kloner och sånt. Jag vet inte om vi kan ju öppna någon och kika kanske. Men det är målet här. Aladdin och Djungelboken som ligger här också. Ja. Det var rätt kul. Vi har även Lejonkungen. Det är... Ja, vad säger jag? Det är Bergsala. Ja, fast det är PC då. Står någonstans. Bergsala Interactive är det bra. Okej. Okay. Så de är lite, lite roligare än andra. De har jag faktiskt haft sedan jag var liten. Ja. Men ska vi ta och kika in någonting som jag tror är jäkligt coolt. Ja, Kralleman. Här har du något helt otroligt. Det är en Famicom-box.
som satt på hotell i Japan. Finns två varianter av den, Famicom Box och Famicom Station. Där är Famicom Boxen då. Jaha, det är hotell. Jag antog bara att det här var det som stod i butikerna, men det hade jag fel då alltså. De kanske stod i butiker också, i och för sig. Jag har hört att de okay. ofta fanns på hotell. Om den har betalstation så var det ju inte i en butik antagligen, för det fick du spela gratis. Så du har, det är säkert så du säger. Jag är lite osäker. Nej, men nej, jag tror på det. Men den påminner väldigt mycket om M82an som vi hade i Sverige då. Det finns Zapper till här nu. Ja. Snyggt ställ när man ska till där också med Zappen liksom. Att man... Ja. Lite snyggt. Och två NES-kontroller till då. Ja. Men ja, precis, det är också värt att notera att det är ju amerikanska doser, fast den var japansk, om man säger så. Men om det inte var så att... Nej, just det, det är vanliga. Det finns till Famicom Station, tror jag, då står det även Sharp på något okay, tillväxt av Sharp. Och då ska vi se, ja. Manual till. Manual, ja, jäklar. Den är ganska komplett den här med andra ord. Ja, skulle haft en låda till också bara. Skitcool. Just det, här får man en liten aning om vilka spel som sitter i. Och då är det alltså så då att då sitter spelen bakom här. Det kanske är lite svårt då. Det var riktigt kul att se hur det ser ut där. Lite måste gå lite blottare också. Ja, var där också. Aha. Ja, shit. Nu är det soffan som tar emot lite ärende, men nej, men de där kassetterna ser ju helt oh, yeah. Ja, de är riktigt fräcka. De finns i svart och i, med grå plast också. Vad jobbigt. Funkar den här? Har du testat den här? Ja, men den funkar. Ja. Jag köpte den som defekt men, och den var nog defekt också. Men jag bytte ut lite komponenter på den. Så, att, ja. Så de ser väldigt lika ut men titeln på spelet står ju... Vad här jobbigt då. Här om något av de här spelen är ett Metroid-spel. Mm. Det hade varit jobbigt för mig kan jag säga. Det är det faktiskt inte. Ja, bara vilken tur. Annars hade du kanske råkat sakna ett spel här efteråt. Det hade gått kanske. Mega Man och Punch-Out finns med en annan i alla fall. Kanske något för Sanna, Mega Man-samlaren. Jag tror inte hon har en sån kassett. Det kan inte finnas många såna här kassetter. Eller lika många som det finns såna här antagligen. Nej, det är vissa är vanligare. Det verkar, ja. Jag tror att de skeppades med 10 kassetter från början. Och så kunde man... Eller var drött? Ja. Så kunde man köpa till så att de andra som man kunde köpa till efteråt och så det finns 5 extra platser så att de var väl lite smartare. Man får några spel till med från början. Sikt att de är svarta också liksom. Mm. Men jag tänker på hur kontrollerna så är fästa där. Det är jättekrångligt för hotellen när det gick sönder och så. Är det enkelt att byta eller? Här sitter ju faktiskt kontakterna här så det är inte jätte... Ja, det är bara drog. Jag har loss dem liksom. Så att det... Så sitter för att, så är det så här lite extra bara för att man inte ska dra sönder dem eller så. Men det... Och som inte kast, tror du det är, köper man 5 minuter eller köper man... Det går att konfigurera någonstans. Okay. Jag kommer inte ihåg när det var ett tag sedan jag hade den uppe. Det borde vara på tid kan man tycka. Ja, det finns olika lägen som den kan stå helt enkelt. Det finns massa dip-switchar inne i den också som man kan vrida på för att... Och du börjat med ett spel antagligen och du resetar den där. Mm. Ja, grymt cool. Ja. Sjukt cool. Hade du den M82 också, den själva svenska varianten som stod i butikerna? Nej, jag var bara dum nog att inte köpa den när de var billiga för en massa år sedan. Ja. Och sen så, ja, nu är de ju, kostar en jävla massa. Vad händer om man kopplar in en vanlig sätt, vet du? Det är bara ett annat knockout-chip i den, så okay. Det funkar nog inte. Nej. Det är varken NTSC eller PAL knockout-chip, utan det ska vara ett annat, vad jag har hört. Mm. Ja, men tack så mycket för den titeln, den var helt otrolig. Ja, vi får kolla i någon kartong som står här i alla fall. Ja. Vad kan vi ha för något kul? Precis. Det är... Ja, som sagt, det är inte jättemycket roligt i de här. Det är därför den ligger i kartongen. Så att det... Ja. Det behöver inte stå framme. Det här är en del Oj. Så kallade Famiclones, eller NES-kloner liksom. Piratvarianter av NES. De är... Ja, det var någon period jag hade som... Jag tyckte om att köpa var... sån. Jag tyckte det var fascinerande, för ofta är de så förbannat. Fula. Det här kanske inte Nintendo var så glad över på den tiden, kan jag tänka. Nej. Ja, den där är alltså. Super Poly 64 Station. Nej, så öppnar man den här luckan då, och så är det ju, sitter det bara en vanlig Famicom-slott här under, liksom. Så att den kan inte läsa några CD-skivor. Här, built in. Nej, imorgon. Som Goku är det där. Alltså, riktigt nöjd ut som Goku, alltså.
Bara random pictures. Ser Mario ser också nöjd ut. Men brukar de här Famicom-klonerna spela både Famicom och alltså Europa, NPC, eller kör de bara Famicom? Det är nog olika faktiskt. Ja. Tecken 3 till 8 bitars. Här har vi fina färger också. Mm. Så det är kul alls. Att konsolen är döpt till Tecken 3. Tecken 3 alltså. Ja, här var riktigt bra. Och det är bara en Famicom-klon. Det har ingenting med Tecken att göra. Så den här handkontrollen är inte allt för... Den här är faktiskt lite mer ordentlig. Den har lite snyggare box. Det är lite mer, själva konsolen är lite mer robust. Den är inte så plastig liksom. Hörlurar med. Om den nu är med eller om det kanske bara är... Så den är lite, hörlurar lite inkluderat. Snygg. IQ 701. Men är det något intresse i sånt här? Finns det värde i det, eller finns det liksom samlare som inriktar sig på det här? Det är väl... Ja, vissa av de här kan vara lite roliga. Det beror på liksom, om de kan visa sig att det faktiskt har sålt i Sverige, så finns det ju. Då finns det i så fall. Ja, så det kan finnas. Här hade vi något också. Slänger det in till. Är det någon reklambox eller är det en box till konsolen? Nej. Ja, jag tror det var på Game i Skandinavien, så de släppte några såna här för DS... Första DS-varianten. DS Lite. Ja, just det. Svarta DS Lite. Fast det ligger ingen, konsol i nu. Utan det de gjorde var att de tog en vanlig DS Lite Black. Det står faktiskt på sidan, jag ska läsa det innan till. NES Classics, Super Mario Bros, New Super Mario Bros och ett carrying case och la ner i den här lådan. Ja. Så att det innehållet är det inget speciellt med, utan det är lådan då, som är... Så jag har inte ens bytt mig om något. Samlat innehåll. Ja, för det är ju ikonen här från NES Classic-serien till Game of Thrones. Ja. Det var ju de Pac-Man och Ice Climber som kom där. Yes. Så den är lite rolig, den är rätt svår att hitta till skillnad från GBA-varianten som också kom, som i och för sig var väl inte 20-årsjubileum, eller vad är det? Jag råkar stå här av en händelse. Ja. Den är snygg. Ja, den är riktigt snygg. Ja, har ni grabbar? När du kan fram ett litet bord här, säger jag. Buffébord. Buffébord. Ja, precis. Vi kan börja här på sidan. En liten låda. Och sådana här lådor har vi sett att du har haft som förvaring. Precis. I det här fallet är det också förvaring, men det är originalinnehållet som ligger kvar här. Så det är 6 stycken nya kickoff till... Herregud. Ja, till NES. SCN-utgåva. Det är inte helt vanligt att det dyker upp... SCN-spel, det är sådana här lådor. Vi har sett några stycken. Det finns några mer av kickoff just. Och så var någon som hittade Zelda 2, tror jag. Vart hittade du den här? Det var en norrman som hittade den på NSDB för några år sedan. Okay. Så köpte den och samma till Gameboy också. Kickoff. Ja, just det. För det är som vi alltid säger. För det här är ju en enhet. Du kan ju inte sälja någonting här. För då tappar ju det skärmen i den här lådan. Precis. Sven, du hade ju en sån här fast med Salamanders. Det var fint. Så, ja, fint. Cool. Vad är näst? Mm. Det var förrätten, har vi sett. Ja, förrätt. Precis, nu tar vi på soppan här. Vi tar det i ordning här. Den här har visats upp några gånger i olika sammanhang. Det är väl samlingens kronjuvel, eller vad man ska säga. Inte den här disketten, men... tror jag vi vet vad vi kommer att se här. Vi träffade dig på Retrospelsmässan 2012, måste det ha blivit. Börja. Just det, när vi fyllde 20-årsjubileum av tävlingen som den här var med. Ja, just det. Så det är Campus Challenge. Den användes i Nintendo On Tour 1992. Mm. Bland annat, den har även använts i amerikanska tävlingar tävlingen som hette Campus Challenge. Mm. Det är Super Mario World, F-Zero och Pilot Wings på samma kassett. Så man ska spela igenom dem i tur och ordning. Liksom. Börja med Super Mario World, ska ta 50 coins eller vad det är så fort som möjligt. Det är lite moddat också, man börjar med 99 liv eller vad det är. Ja, just det. Ja. Sen så fort du har gjort det så bryter spelet, du får se en poängsammanställning. Sen kommer man till F-Zero. Första banan. Precis, ska klara så snabbt som möjligt. Två var. Poängen läggs på, två var, poängen läggs på de poängen du har tjänat i Super Mario World. Och sen är det Pilot Wings resten av tiden och totalt så är det typ 7 minuter som man har. Man kan ju sålla om det på switcherna här, hur mycket tid man vill ha. Ja, precis. Jag tror den är... Jag har nog inte rört dem, så att jag hoppas att det är... Jag tror att Kristallan i tänningen är typ 6 minuter och 20 sekunder och sånt där. Ja. Men hur många kända sådana här finns det i världen? För de åkte väl runt och tävla med dem? Och ja, precis. Det finns
två varianter av den. Det finns en variant som har en annan titelskärm som användes i en annan tävling som heter typ Nintendo Challenge eller någonting sånt. Det är samma spel på men en annan titelskärm. Och sen så finns det den här varianten då, där det står Campus Challenge på titelskärmen. Jag tror det är två kända exemplar av varje, tror jag. Ja, precis, för den här typ bussen eller vad det var åkte ju vidare, så de behövde ju inte göra mer än en kassett eller två. Nej, egentligen. Men de två exemplaren med likadant titelskärm, det vill säga det här och det andra som har samma titelskärm som den här, kommer från Sverige, båda två. Jaha, coolt. Så det kan finnas fler där ute. Ja, det är så här, det är två exemplar till någon har bevisat motsatsen. Så. Men det de gjorde, de använde den här typen av kassetter när de utvecklade spel också, så att de återanvände kretskorten liksom. Ja, just. Så det var därför som det skulle skickas tillbaka till Nintendo egentligen. Ja, just det, ja. Vi ska även sitta ett lock här på, tror jag. Ja, för det, man såg väl förmodligen nästan när man var och tävlade, och då skulle du se lite... Ja, precis. Ja, det ser inte så bra ut kanske. Ja. Backuppat den också. Ja, smart. Bra, Andreas, vad kommer sen på menyn? Jag vet inte. Det står demosystem Mega Drive. Och är det exakt det som ligger i också då, kanske? Det är det faktiskt. Det är ett så kallat DS16. Mega Drivens motsvarighet till M82. Okej. Okay. Med det finns till och med instruktioner på svenska bland instruktionerna, tror jag. Aha. Ja, just det. Sätt demosystemet magasinet i Mega Driven och anslut. Så det är med komplett med nycklar och program kanske, ja. Så man kan ana här lite ungefär hur den ser ut utan att vi lyfter fram den helt och hållet, men det är, men jag ser den är stor ut fjärst här. Ja, det är så, fast den är inte så djup, den kanske är så hög någonting, så ska den kopplas in via den här kassetten då i Mega Driven, så det sladd mellan. Ja, okej. Så får du plats med 6 stycken spelare, så kan man trycka på en knapp då för att byta eller ha timer. För M82 är väl en konsol i sig själv? Den behöver inte koppla NES till eller sådär? Nej, just det. Så den här är ju bara en påbyggnad till Mega Drivet. Låter nästan lite smartare det här, om man bara... Då kan ju maskinen stå framme och så går den en liten gömd sladd in till det här för kanske gömd i ett skåp då antagligen. Precis. Så det är cool. DS16, där är PAL-versionen. Ja. Sen ser det ut som att du har någon DJ-mixerbord här, jag vet inte... Nintendos officiella scratchplatta. Ja, det är ytterligare en testmaskin då till Super Nintendo. Det ser ju asball ut. Det finns en likadan till NES också. Vi testar olika portar. Det finns ett gäng testkassetter som man ska ha här också, men jag äger tyvärr ingen av dem. Och så får du upp någonting på skärmen liksom som visar. Shit, du kan välja här om du vill ha den utgången med ljud och allt möjligt. Så ja, i precis, praktiken kunde man koppla i en handkontroll och så kolla med rätt kassett så alla knappar funkar. Ja, och... precis. Aha. Det finns ju även motsvarande till NES då, men det finns även till Mega Drive och sånt. Ja. Så du får indikationer på om kontrollerna funkar liksom. Ja, cool. Precis, där har du strömkoll och så står det green pass, red fail, så då kollar den helt enkelt. Värde på den går då, säga? Jag vet inte, uppemot en... Jag vet inte hur högt den ligger, kanske uppemot $1,000. Åh, herregud. Kanske liksom 800-900 dollar. Ja. Snygg. Och där hade vi, nu ska vi se, nu är vi på efterrätten här, en riktig kladdig kaka. Ja, det är jävligt cool. Det är tyvärr inte göra så mycket med den, för den är oöppnad. Ja, men det är lugnt. Intellivision, eller en senare version av Intellivision som kallas för InTV System 3. Det här är Bergsala-utgåva, så den har Bergsala-instruktioner till. Okej. Hur vet du det om den inte är öppna? Okej, den har öppnats av förre... Från den ägaren för att han skulle kunna fota det här för mig. Så vi kan ju göra lite försiktigt här. Se om vi kan. Man kommer nog faktiskt åt själva Bergsala. Där ser vi. Luxet här. Jäklar. Det är inte många gånger det här finns dagens ljus. Nej, de är rätt ovanliga som sådana liksom. Och när är dessutom då ny liksom. Shit. Ja. Ja, men tack lite så jättemycket. Coolt. Grymma grejer. Ja. Är ni nöjda killar? Ja, jag är helt utmattad. Så mycket grejer. Ja, vi avslutade där vi började, framför spelhyllorna. Vi har rotat, vi har lärt oss mycket och Kallaman har säkert hittat någonting han har glömt bort att han hade också kanske. Tusen tack för att vi fick komma. Ja, tack så hemskt mycket. Tack för att ni kom hit. En sån här samling får vi nog inte se
något mer. Jag tror många där hemma är väldigt glada för den här. Mm, väldigt unikt och väldigt mycket udda grejer och konstiga grejer och nej, ja. Men det är synd, du har ju bara skrapat på ytan, känns det som. Egentligen, ja. Ja. Just, du får ta inträde så får man komma in där och få en guidad tur. Jag får väl göra en del två. Ja. Följ upp nu då. Del 58 kanske. Men som vanligt, om det är okej för dig Kralleman, kommentera och fråga om det är något ni undrar om den här videon. Så hjälper Kralleman till att förhoppningsvis besvara lite frågor. Jajamän. Ja, det fixar vi. Ja, jag tror vi alla nu är lite trötta. Vi behöver mat nu. Vi behöver mat. Ja. Ha det bra allihopa. Ja. Peace.